2016, först 9 januari. Haga Haninge tar emot Blackeberg Ekerö Vit. Poäng nummer 39, Klippa. Lina! Ja! Ja!
2 poäng, nummer 38, Elsa. Time out, Ekerö. Lackeberg. Bra jobbat! Håll in! Bra! Det är bra jobbat!
Ja, så går vi. Det är boll, det är boll. Kom igen Olivia, upp, upp. Två poäng nummer 8, Klara. Första perioden slutar 6-6. Maya.
Jag har den. Bra skott. Bra. Kom igen nu, Blackenberg! Kom upp! Bra jobbat, Olivia! Fortsätt, inte slå! Bara fötter, Olivia! Bara fötter, Olivia! Bra jobbat, Olivia! Bra försvar! Ja, en bra flytta! Ta bollen då! Ja! God poäng, nummer 39, Filippa. Poäng nummer 49, Jennifer. Olivia och Paulina måste samarbeta med dig. Backa in!
Olivia! Andra perioden slutar med sitt 20-10. Nu spelar jag in, eller hur? Varför blinkar den? Gör den hela tiden? Ja. Våran boll. Fyra! Bra, Ekerö! Kom igen, Blackeberg! Agnes! Ta min arm. Bra, Ekerö! Ja, ska vara kolla på kanten och rulla. Sätt upp igen. Kom igen, Blackeberg! Ja. Bra, Blackeberg! Kom igen nu! Hitta! Två poäng, nummer 12, Lina. Bra!
Bra Blackenberg! Kom igen Blackenberg! Gå in! Bara fötter, bara fötter! Hjälpar han! Ilja! Nej! Bra! Nej! Bra spelat, Blackenberg! Paulina, vad ska du?
Möt! Två poäng nummer 12, Lina. Det är bra, Blackeberg! Kom igen nu, Blacke! Kom igen nu! Bra! Kom igen nu, Blacke! Kom igen nu, Blacke! Bra! Bra, Blackeberg! Bra, bra, bra! Kom igen, Palle! Bra där! Bra spelare! Bra! 2 poäng nummer 49, Jennifer. Framåt! Framåt! Tredje perioden slutar med siffrorna 27-16. Plocka upp! Nära! Hjälp där! Fortsätt Paulina! Bra jobbat Paulina! Fortsätt! Liga Paulina! Bra! Lite grip! Kom igen nu, Blacke! Mer, två! Bra! Snabbt! Där! Kommer den! Bra, Blackeberg! Hitta! Bra, Blackeberg! Magnus! Paulina, Kristina, fortsätt. Har du rört dig hela tiden nu? Släpp bollen Emilia! Emilia, släpp bollen! Aj! Ja. Aj! Bra där! Nej! Håll upp! Det är bra, Blackeberg! Sätt upp! Långt igen! Nu kör vi! Fortsätt! Där har vi den! Bra! Kom igen! Bara fötter, hjälp varandra hela tiden nu! Bra jobbat, Alva! Alva! Bra, Blackeberg! Bra, Alva! Hi.
Paulina uppe. Det är poäng nummer 8, Klara. Bra, Blackeberg! Hon ska mer fart på bollen! Kom igen, Blacke! Fortsätt svinga! Fortsätt! Där har vi den! Bra skott! Kom igen nu! Kom igen, Blacke! Poäng nummer 49, Jennifer. Kom igen, Blacke! Bra! Nej! Snyggt annars. Kom igen, Blacke! Långt ut! Byta! Vi byter här! Aj! Tycker vi! Fortsätt! Nej! Yeah.
Jag är kvar. Bra, Blacke! Framåt, framåt! Kom igen nu, Blackeberg! Kom igen nu! Oj. Ja, sätt upp! Kom igen nu, Blackeberg! Kom igen nu, Blacke! Nej! Trampa! Kom igen, Blacke! Trampa! Kom igen, Blacke! Hitta upp! Det är bra skott! Framåt! Fortsätt, svinga! Bra! Bra, Blacke! Nej! Kom igen! Kom igen! Kom igen, Blacke! Hem nu! Slutresultat i matchen Ana Haninge mot Blackeberg Ekeröby. Ekonom 2. Grupp 3 är 35-23 vinst till Haga Haninge.